Vi kan ta tider övriga prisplacerade lopp 5. Segrare nummer 6, First Love ML på 14,4. Tvåa var nummer 5, Quantal Questal 14,4. Trea nummer 4, Cape Town 14,6. Fyra nummer 9, Twix Catio 14,9. Femma nummer 12, Telma MM 15,2. Och sexa det var nummer 2, Primus Altero 15,3. Ordningsföljden 6, 5, 4, 9, 12 och 2. Segrarens skötare Maria Ljunggren. Startbilen är i rörelse för start lopp 6. Cirka 100 kvar. De är iväg i galopp för 3 Fast and Go mot ledningen 6 Cheval Monami. Den handlar om ledningen följd av 5 Kattens O'Malley. Som är i rygg på ledaren. Vi har 7 Aspen Broline fram i andra spår nu. Nummer 8 Bayaro BR. Andra ytter då för 7 Aspen Broline. Tredje ytter för 2 Nomare ZAR. Där bakom 11 Hermelin, 10 Chasing Neon Rainbow. Upp för att passera 500 meter längre ner i andra spår också nummer 13 Alberto Rey. 500 meter, en 14,1. I rygg på ledande 6 Cheval Monami finns 5 Kattens O'Malley. 3 på innen 1 BVL Fighter, 4 på innerspår 9 National Gallery. Bit ner 4 Begging for More. Lägger ner också 14 Victor Frontline på gång ifrån kön nummer 12 Lovely Concord. Följt av 15 Billy Idol 3 Fast and Go. På gång då också nummer 10 Chasing Neon Rainbow. Det är när vi kommer upp för att passera 1000 meter 6 Cheval Monami varvar på en 16,9. Först fram i tredje spår och får göra jobbet i spåren 10 Chasing Neon Rainbow. Har med sig 13 Alberto Rey och 12 Lovely Concord. Mycket väl samlat fält med 900 meter kvar. Rygg på ledaren 5 Kattens O'Malley. 6 Cheval Monami som leder. 8 Bayaro BR på utsidan. Vi har 7 Aspen Broline i andra spår. Vi har 10 Chasing Neon Rainbow i tredje. Har med sig längre ner också nummer 13 Alberto Rey. Det är läget med 500 meter kvar. 6 Cheval Monami med nummer 8 Bayaro BR på utsidan. 7 Aspen Broline 10 Chasing Neon Rainbow. 2 Nomare ZAR mellan hästar på gång i spåren 13 Alberto Rey. Det är läget med 300 kvar och sticker 6 Cheval Monami. Får några längder till 8 Bayaro BR. Provar gör 7 Aspen Broline 13 Alberto Rey. Men det är 6 Cheval Monami som har greppet här. Provar 7 Aspen Broline. 6 Cheval Monami. Fortfarande är det invändigt utvändigt spurtar 7 Aspen Broline. Närmast ordentligt sista biten 6 eller 7. Det är hårt!
Ja, det blev hårt i mål mellan Cheval Monami och Aspen Broline som kom längre ut. Det brukar vara lite fördel yttern här i Rättvik, Oskar, men du var säker? Ja, men jag tyckte att jag hade ett huvud till godo. Hemskt är det, de kommer så fort också. Liksom. Det är nästan som att man möts på linjen. Ja, men precis. Jag tyckte att Cheval han kändes väldigt fin idag. Tyckte det kändes bäst att rycka i sista sväng eftersom han... Han är lite trög liksom, även om man går hela vägen till mål och tyckte att jag hade, ja men det var lugnt in på upploppet liksom, men tittade jag bak en gång till och såg att den där går fort den där alltså, och då tänkte jag det var bäst att ta tussarna och han svarade bra på det, så det kändes ganska tryggt ändå. Har du någon anledning eller förklaring till varför han kändes så fin idag? Är det någonting du har känt innan? Ja, igår när vi körde, då kändes det bra. Nej, men han har verkligen utvecklats. Han har ju tagit några fina placeringar, men det har ju varit i kämpestil många gånger. Vi har jobbat med det hela tiden och försökt komma rätt på det och känt att vi har kommit mer och mer rätt på det. Så att de sista 4-5 starterna har det varit betydligt bättre, men extra bra idag. Det visar han ju bakom startbilen, han var väldigt snabb där. Han har lite att ge framöver, va? Jag tror det. Det är en väldigt rejäl stor häst. Och som sagt, lite flegmatisk och skön sådär, men har inte fått starta på heller, utan jag hoppas att det ska få rulla på för honom nu så att han kan få utvecklas med loppen. Innan jag släpper dig, Oskar, så ska de knåpa på V4, alla som har kommit hit idag. Och då är de nyfikna på toppstammade Techno Puma som startar i V4:s andra avdelning. Vad kan du berätta? Ja, men det är en jättefin häst. Hon är inte färdig på något sätt och lite spänd och sådär, men hon har fin kapacitet och kan vara värd ett streck om man nu tar ett par tre stycken. Jag vet att Perssons ska vara riktigt bra där. Men stammen går inte att klaga på, du? Nej, det är riktigt häftigt och det är såklart väldigt kul att ha henne i stallet och ha den typen av hästar att jobba med. Det är ju ganska tydligt både bland varmblod och kallblod, men kanske extra tydligt bland kallblod att har man välstammat så har man ju lite fördel. Det är ju stor skillnad på om det är travar eller om det är skuttburkar så att säga. Får vi se då, om du kommer tillbaka. Grattis, Oskar. Hoppas det, tack. Och grattis till ägaren också såklart. Tack så mycket. Hur många är ni? 10 stycken. Och du själv här eller? Ja, dessvärre. Vart är de andra 9? Ja, det kan man undra. Det kan man faktiskt undra. Hur var pulsen över upploppet?